Hej allesammans! Peter heter jag, generalsekreterare för SPF Seniorerna. På temat järnkoll är det dags för ytterligare en frågesportstävling på nätet. Och idag är jag också på väg ut i skogen som jag var för några veckor sedan. För er som såg det avsnittet så har jag fått mycket påpekande om att jag hade ett fel i det. Jag sa att det var kulturstubbar som stod ute i skogen, men det visade sig att det rätta svaret var högstubbar. Och jag tänkte vi går dit och tittar på det. Ska jag försöka förklara skillnaden om jag nu har förstått saken rätt. Idag är inte lika fint väder som det var när jag var här senast, utan regnet hänger i luften. Och på temat vatten så tänkte jag ställa första frågan. Hur stor del utav jordens yta är täckt med vatten? Är det A 71%, B 84%, C 63% eller är det D 92%? Och rätt svar är A. 71% av jordens yta är täckt med vatten. Då har jag tagit mig fram till stubbarna igen här ute i skogen. Och för de som är pålästa och kan det här så har de berättat för mig att kulturstubbar ska vara 1,3 meter. Ungefär för att markera ett kulturminne. Medan de här är högre och kallas för högstubbar och är då till för den biologiska mångfalden. Så när man tar ner träd så lämnar man ett antal höga stubbar för att djurlivet. Och det var ju också ett av de svaren som jag hade som alternativ men sa var fel. Och där står jag korrigerad fullständigt. Och då skulle man ju faktiskt kunna kalla den frågan för en slamkrypare. Ett populärt begrepp för de här felaktiga frågorna eller frågesvaren. Och då undrar jag i fråga nummer 2. Vad är en slamkrypare egentligen? Är det A. en mask? Är det B. en larv? C. en fisk? Eller är det D. en fågel? Och rätt svar är C. Det är en fisk, slamkryparen. Och ordet kom ju in i svenska språket 1957 i tävlingen Kvitt eller dubbelt. En 14-årig pojke som hette Ulf Hanner var med och tävlade i kategorin akvariefiskar och fick en fråga som innehöll ordet slamkrypare. Han fick fel på det och sen så visade det sig att han hade rätt och han gick vidare och vann. En av våra första stora tv-idoler har han kallats för. Han hade ett smeknamn som jag nu undrar över i fråga nummer 3. Kallades han för A. strömmingen, B. braxen, C. laxen eller var det D. hajen? Och rätt svar var att han kallades för hajen, det vill säga svarsalternativ D. Ja, det är ju inte bara människor som gör fel, även naturen gör ju fel och ibland är det till vår fördel. En av dessa felande länkar är en fisk som för 70 miljoner år sedan klättrade upp ur havet och blev ett landdjur och är upphovet till allt levande på land. Och min nästa fråga är att vad heter den fisken, detta levande fossil? Är det A. wendigo, B.
kvastfening, C, skvader eller är det D, antropomorf? Och rätt svar är B, kvastfening. Man har hittat det som fossil, men 1938 så var det en engelsk professor i Sydafrika, Marjorie Courtenay Latimer, som blev kallad till en fiskebåt för att titta på en konstig fisk. Och när hon fick syn på denna så förstod hon ganska omgående att det här kunde vara en levande avart utav kvastfeningen. Och de är tydligen väldigt lika varandra. Och så idag så kallas det inte för fossil utan för levande fossil. Här ute i naturen börjar ju nu djurlivet sakta vakna till liv. Och en av de djuren som är tidigare ut är ju bina. Och min fråga rör ju binas bo. Hur många kanter har en cell i en bivaxkaka? Är det 8 kanter? Är det 6 kanter? Är det 4 kanter? Eller är det 7 kanter på den? Och rätt svar är att det är 6 kanter på cellen i bivaxkakan. När vi pratar om kulturminnesmärken så brukar vi prata om K-märkning. Men idag så används ett annat begrepp enligt plan- och bygglagen för att markera det som är värt att bevara byggnadsmässigt och kulturminnesmässigt. Och den har fått en helt annan bokstav. Och då är min nästa fråga. Vilken bokstav är det som man anger kulturvärden med på detaljplanerna? Är det A, Q, B, R, C, S eller är det D, M? Och rätt svar är att enligt plan- och bygglagen så bör de markeras med ett Q på detaljplanerna hos kommunerna. Jag fortsätter att ställa frågor på temat kulturminne. Sedan 1985 så har Sverige anslutit sig till det som heter världsarvslistan. Där olika kända platser, byggnader och annat som är värt att spara för mänsklighetens framtid finns listade. Och frågan är, vilket FN-organ är det som är ansvariga för världsarvslistan? Är det A, UNDC, B, UNIFEM, är det C, UNESCO eller är det UNHCR som ansvarar för världsarvslistan. Och rätt svar är att det är C, UNESCO som har hand om vårt kulturarv. Och den listan har ju funnits sedan 70-talet men först 1985 så anslöt sig Sverige. Men det skulle dröja 6 år innan vi fick vår första plats på världsarvslistan. Och min fråga är då, vilken plats i Sverige var den första att hamna på listan? Var det A, Drottningholm, B, Birka och Hovgården, C, Tanums hällristningar eller D, Falu koppargruva?
Och rätt svar är A. Drottningholm var den plats som först hamnade på världsarvslistan. Idag så är ju Drottningholm bostad till svenska kungaparet. Men från början så bodde de som andra regenter på Stockholms slott. Men vilket år flyttade kungaparet in till Drottningholm och gjorde det till sitt permanenta boende? Var det A. 1979, B. 1981, C. 1985 eller D. 1977? Och rätt svar är B. 1981 så flyttade kungaparet in på Drottningholms slott. Då har vi kommit fram till den tionde och avslutande frågan i den här omgången. Och fram tills 1981 så var Kungliga slottet i Stockholm ett av de största bebodda slotten i världen. Och avslutande frågan handlar om: hur många rum finns det i Kungliga slottet i Stockholm? Och då pratar vi ungefärligt hur många rum. Jag vet inte hur noggrant man har räknat, men jag tror att man har en god koll på det. Vi håller oss till jämna hundratal. Är det A. 700, B. 1400, C. 900 eller D. 1000 rum? Och rätt svar är B. 1400 rum. Eller kanske lite fler. Jag vet inte hur man har räknat det. Om man räknar på ritningen eller om man går runt och räknar rummen ett efter ett. Hur som helst, det känns som ett jobbigt arbete att hålla koll på alla rummen. Jag tackar så hemskt mycket för idag och hoppas att ni har haft det lika roligt som jag har. För jag tycker alltid att det är lika kul att spela in de här filmerna. Och vill ni göra som många andra att höra av er, så kan ni mejla på mejladressen spel@sbfseniorerna.se och tala om jag haft några andra slarvfel i den här, eller slamkrypar eller annat som har gått fel. Eller som jag brukar säga, tyckte ni att frågorna var för svåra, för lätta eller för konstiga, får ni jättegärna komma med förslag på egna frågor. Och får ni med era frågor så lovar jag att skicka lite Sverigelotter som tack för besväret. Tack så mycket för idag och på återseende nästa vecka. Hej då! Kulturstubbar hade jag fel om. Någonting annat som många säger fel om är att vi pratar K-märkning. Idag ser det ju inget riktigt begrepp. Det är visst det.